det är Jörgen Schneider. Ska till Ulva Kvarn, Loppisen. Kolla lite vad som finns där. Första gången jag är där. Första gången jag kommer dit idag. Yes, har aldrig varit där. Så ska kolla vad som händer där. Kanske hittar några bra grejer. Jajamän, det är soligt idag. Kommer bli bra väder. Lyssnar du på musik just nu? Yes. Kolla här. Härligt väder. Det är bra. Bra väder. Yes. Det är bra, bra. Snart är det sommar. Snart är det sommar. Jajamän. Yes. Så. Jag ska visa vart jag bor. Jag ska visa vart jag bor. Här bor jag. Välkommen till Malmöbacke. Yes. Nu jag är på Ulva Kvarn. Yes, jag har varit på Loppisen. Väntar nu på bussen. Så här ser det ut. Lite vatten. Här får man fiska. Fiska. Yes, och det är här min första gången här på Ulva Kvarn. Köpte lite grejer, lite plånbok, kläder, skor. Yes. Kom hem nu från Ulva Kvarn. Var på Loppisen som jag sa förut. Yes, så hoppas att ni mår bra. Så vi ses nästa gång. Må bäst.